Den radiosendingen kom inte från hvilken plats som helst. Det är fortsatt demonstranter i trean som inte är kommit ner. Men det brydde det sig med. Det brydde sig de inte om i det hela tatt. Och första smällen i gruva upp i Gallok gick av. Sinne. Fortvilelsen. Jag skjønner väldigt gott att väldigt många är väldigt uenige om vad som är bra eller inte. Jag skjønner väldigt gott att det är väldigt många som kämpar för att överleva hverdagen. Men det brydde ikke jeg meg om. Det här var mitt folk. Som blev berört. Det var min kultur som någon höll på att röva ifrån mig. Det var mitt språk de tog bort. Det var rätten till att bestämma över mitt land och mitt vatten. De tog rätten till. Frustration, sinne och sorgen blev den här sången som heter Genet. Stämma, röster, voices. Höj stämman och oavsett vad du tror på så kämpa för det som du har det. Håll det här.